Vi har, ja, det som står längst upp här på min bild är ett exempel på en specifik tenta. Men om vi börjar med den nedersta biten. Så tentorna brukar ha fyra uppgifter, vardera ungefär 25 poäng. Det vill säga det är total summa 100. Och det finns två viktiga krav på att klara tentan. Det ena kravet är att ha minst fem av dessa ungefär 25 på vardera uppgiften. Och den andra är att ha en summa inklusive bonuspoäng på minst 48. Så notera att den här första delen av kravet är inte så vanligt i andra kurser. Ibland har man konstruerat det på andra sätt, att det finns en del av en tenta som är obligatoriskt för att man måste ha 80% på och sen en annan del som man bara har typ 40% på. Men här har vi formulerat det så som att vi ser till att det finns fyra frågor som alla är centrala läromål i kursen och det är inte okej att hoppa över något av dem. Så man måste liksom nosa på alla uppgifterna om man ska klara tentan. Man måste visa förmåga inom alla dessa fyra områden. Och det betyder då att det finns ju oftast A, B, C, D-frågor där det inte alla är svåra utan det finns ju någonting att ta som man ska kunna klara. Men och som sagt, i den här 5 poäng på varje så spelar inte bonuspoängen någon roll. Bonuspoängen är inte ämnesspecifika. Men däremot för att bli godkänd på totalsumman så kommer man då få, jag tror vi hade nu 9 bonuspoäng som max. Så att det är strikt sett räcker ju då att komma upp i 39 poäng om man bara har dem väl fördelade på uppgifterna och så har man maximal 9 poäng bonus. Även om erfarenheten visar att det är ytterst ovanligt att man har bonuspoäng och inte tillräckligt med tentan poängen. Normalt sett brukar det vara så att om man har ägnat den tiden åt att lösa bonusuppgifterna och fått poäng för dem så har man som sidoeffekt också lärt sig materialet så att man klarar sig över den summan utan några större problem. Okej, i alla fall. Så jag tänkte att vi kunde ägna lite tid här på slutet att räkna något eller några av talen och prata igenom lite grann strukturen. Så då har jag valt en av tentorna som råkar vara omtentan 2009, det är 2019. Orsaken jag tog den var att den har inte upplagda lösningar märkte jag. Jag vet inte varför den inte har det, jag ska kolla det i helgen och lägga upp lösningar där. Av någon anledning, jag tror det var någon annan än jag som gjorde den omtentan, så är inte upp Ja, så är inte lösningarna uppladdade. Den har i alla fall fyra uppgifter och det här är ganska typiskt. Nästan alla tentor har samma struktur här. Det är väldigt små varianter. Det finns en som har någonting med en algebraisk struktur att göra. Som ring eller kropp eller grupp eller sånt. Additiv, multiplikativ och så vidare. Det finns en där man tar något slags mattebokscitat och försöker reda ut hur typerna fungerar. Det finns någonting som handlar om equational reasoning, alltså likhetsbevis, bevis av egenskaper, någonting med förstaordningslogik eller motsvarande. Och det finns alltid en Laplace-uppgift. Så att de fyra uppgiftstyperna med lite varianter hit och dit kommer på i princip alla tentor. Så om vi nu konkretiserar det här en aning och försöker se hur det såg ut på just den här tentan och lite grann förklaringar av terminologin och så. Här ska vi se, jag vill komma till sid 2. Så. Hoppas att det är tillräcklig upplösning för att kunna läsa det här. Om inte annat så är det här alltså tentan 2019-08 och alla tentor och deras lösningar, utom just den här lösningen som jag just nämnde då, finns på GitHub. Det finns en länk i announcement för någon vecka sedan. Så den här är lite grann av en parodi på sig själv, den här uppgiften. Det finns allt, det har alla tentor innan dess så var det någon verkligt existerande algebraisk struktur som man skulle implementera. Här var det en påhittad algebraisk struktur. Men stilen är att ta någonting från ungefär en matematikbokdefinition av en matematisk struktur. I det här fallet har vi sagt, vi kallar den things. Så det finns en mängd x. Det finns någon slags operationer, start, grow och merge. Och här kan man härleda typerna från dem från användningen. Start
har samma typ som merge av start och x. Så att om vi nu säger att start har typ x, så har jag merge typ x till x, alltså en tvåargumentsoperator. Och om man ser på nästa lag här nere så säger den att grow är en unär operator som negate eller recipe eller motsvarande, tar ett argument. Och merge av grow x och grow y ska vara samma som grow av merge x och y. Och de här fem delfrågorna brukar alltid finnas på den algebra-strukturen. Man ska definiera en typklass, man ska definiera en datatyp, man ska implementera några instanser, man ska beräkna en eval-funktion från datatypen till semantiken och man ska visa att man kan använda till som typ på papper beräkna ett par värden av den här typen. På papper är det lite diffust nu då när vi har en elektronisk tenta, men ni får alltså skriva era lösningar på papper om ni vill eller i filer om ni vill, så länge ni lämnar in antingen en pdf-skannad grej eller en Haskell-fil eller en textfil. Det finns det kan man ju nämna också tidsmässigt, att det finns alltså den ordinarie tentatiden och sen finns det en liten stund efteråt att skanna in lösningar. Nästa uppgiftstyp är det här med att ta en definition ur en bok och försöka analysera lite grann. Så det här råkar vara the indefinite integral. Så det är alltså den här texten är plockad rakt ur en mattebok. Och sen är första uppgiften normalt sett ge typerna på de här uttrycken. Alltså det är lite grann öppet. Det är exakt vilka typer det är brukar inte stå i de här matteböckerna. Så man får göra antaganden och man får förklara vad man har antagit. Men antagandena ska vara inte för speciella. Men man kan inte anta att alltihopa är en tom typ och sen blir allting trivialt. Utan typ reella tal eller motsvarande. Och sen förklara hur typerna på de här stämmer ihop. Alltså om f är en funktion och x är ett värde som f ska kunna användas på, så måste funktionstypens argument matcha typen på x och sådana saker. Och sen i det här fallet så frågar vi efter då att föreslå annan notation och skriva om den här definitionen. Och jag menar, man kan ju hitta på vilken notation man vill. Jag skrev textlösning så hade jag någon slags typ integ eller något motsvarande för integraltecknet, eftersom det är lite svårt att skriva annars. Och sen är det en koppling till logiken. Definiera ett logiskt predikat som tar i, f och stora f som parametrar, som relaterar alltså den här logiska uttrycket och definierar den. Och sen är det två applikationer, alltså vad betyder det här treställiga predikatet indefint? Alltså om vi har två funktioner, stora f och stora g, som båda två är integraler av lilla f, av samma lilla f. Vad betyder det? Och i det här fallet så betyder det då att de skiljer sig åt med en konstant. Alltså den här konstanten c är differensen mellan dem. Men de är stora f av x minus stora g av x är en konstant. Och sen sista frågan är om det här villkoret gäller. Och vi har ett visst startvillkor. Vad är f då? Och jag vet inte om det är någon som känner igen strukturen. Det här med att ha en funktion vars integral är samma som funktionen. Om det är någon som har ett tips här. Råkade jag haft en. Ja, precis. Här har vi ett exempel. Minus e upp till x. Alltså lambda x till minus e upp till x är en funktion vars derivata är samma. Och vars värde är 0 är minus 1. Så det är ju lite grann att tänka till här då, att man ger startvärdet som inte är 1. Så det är inte direkt exponentialfunktionen. Men ekvationen här uppfylls för alla linjär. Alltså e upp till x gånger a för alla a.
Och i det här fallet är det A lika med minus 1 då. Okej, så det var ett exempel på den typen av tentauppgift. Sen det här med bevis. Så då är det lite olika varianter. Vi har varit saker om integral och derivator ganska ofta. I det här fallet så är det någonting om konvergenta serier. Så den här uppgiften är huvudsakligen att försöka arbeta sig igenom vad det står för syntax. Att veta hur man gör de Morgans lagar på kvantorer. Och sen det som vi kallar för funktionell interpretation. Alltså att försöka tolka ett logiskt uttryck. Som, alltså bevisen av ett logiskt uttryck som ett funktionellt programmeringsspråksvärde. Vi kan titta lite mer på den om en stund. Men här är det i alla fall en typisk sak där man behöver ha koll på logiken. Och sista typen av uppgift är den som vi faktiskt nu har övat senaste veckan rätt mycket på. Det är Laplace. Du ser att man har en diff-ekvation med lite initialvärden. Och sen har man första delen handlar om att skriva potensserielösning och för hand räkna ut de här första koefficienterna och visa hur man gör det. Och andra halvan som är lite fler poäng då är att lösa den med Laplace-transform. Det vill säga inte bara approximera den och få de första fyra koefficienterna som var det först här utan att verkligen få ett uttryck. Någonting i stil med f av t är lika med något uttryck som uppfyller den här ekvationen. Okej, okay. Och det här är de fyra uppgifterna som fanns på den här tentan. Det är som sagt en typisk tenta också. Så att fler sorters uppgifter än så här finns det nog inte. Ni har, vad kan det vara, 8 eller 10 gamla tentor upplagda på GitHub-sidan. Och som sagt, alla utom den här har upplagda lösningar också, så det finns ganska mycket material att öva på. Och nu är väl då frågan, vilken av de här fyra ni vill att jag ska titta lite närmare på i de sista 20 minuterna? Har ni något förslag? Uppgift 3, är det någon som säger det här? Vi har snabba möjligheter att kontra om ni vill ha något annat. Ja, det är 2 röster på uppgift 3 här. Okej. Vi kan titta på uppgift 3 då. Så jag har börjat renskriva på något sätt, eller skriva, fulskriva kanske det blir det här snarare. För när jag skriver för hand blir det inte lika prydligt som i LaTeX. Men här har jag bara kopierat över definitionerna för att simulera att vi sitter på en tenta och löser det här på papper. För jag tror inte ni har så där jättemycket nytta av att göra det här i en textfil. Det går ändå inte att implementera de här bevisen inom rimlig tid. Så jag tänkte prata lite grann om de här definitionerna först och sen gå vidare med den här negeringen. Så här stilen är som jag har också gjort ganska mycket av i kursen är att försöka ta lite grann i taget. Så det finns ett predikat eller ett påstående T på toppnivån som säger att för alla A så gäller U av A. Så U är någon slags predikat och vi vill att det ska alltid gälla. Det är liksom en tautologi. Vad jag än sätter in för A så ska det alltid gälla. Och sin tur då, vad är U av A? Ja, det är en kvantor över 2 limits. L1 och L2. Båda 2 reella tal. Jag har hoppat över typinformationen här men den finns på för uppgiften som var 2 slides bak eller något sånt. Och det handlar om är att L1 är en kandidat att vara en gränsvärde för den här serien A. Så QAL1 är ett predikat som kommer att se senare betyder att L1 är gränsvärdet för A. Okej, och dessutom så kräver vi att L1 och L2 är olika. Så att det som står här att för alla L1 och L2 så ska den här implikationen gälla. Så implikationen är ju att antingen är något av de här falska, i så fall är allting bra, eller de båda är uppfyllda, det vill säga L1 är en gränsvärde av A och L2 är inte lika med L1.
Och då ska man bevisa då att det inte är sant att L2 är ett gränsvärde. Så att någonstans i slutändan handlar det om att man kan inte ha två olika gränsvärden. Om L1 och L2 är två olika kandidater och vi vet att L1 är ett gränsvärde, så måste vi kunna motbevisa att L2 är ett gränsvärde. Men det här med gränsvärden, det vet vi från uppgiftstexten. Det vet vi inte egentligen från logiken så här långt. Här är bara något predikat Q, ett helt anonymt Q. I alla fall, Q i sin tur är definierat som för alla epsilon större än 0 ska P gälla. Så nu börjar det många bokstäver. T, U, Q, P. Men jag gör det här steg för steg för att hålla koll på vilka variabler vi kvantifierar över. För det kan bli ganska mycket på en gång annars. Vi har ju, som ni ser, en, två, tre kvantorer, tre variabler kvantifierade. Sen har vi fyra och sen är det P har vi fem, sex. Så totalt sett har vi sex variabler som vi kvantifierar över. Och det här är inte alls ovanligt i matematiska bevis. Det kan finnas 10-15 variabler också. Så det är ofta bra att hålla reda på vilka variabler man har och försöka att inte trassla in sig i att blanda ihop dem, utan hålla olika namn och olika variabler för de olika. I alla fall, första uppgiften. Jag ska kanske läsa ut det sista steget också då. Så predikatet P till slut då, med tre parametrar, A, L och epsilon. Här kan vi notera då att Q får ju med sig L och skickar det till P. Det får också med sig A och skickar till P. Men Q används två gånger med L1 och med L2. Men vi har bara definierat Q en gång. Vi återanvänder det här predikatet två gånger. Och på samma sätt då, eftersom P används i Q så används P då två gånger. I alla fall, P med de tre parametrarna A som är serien, L som är ett potentiellt gränsvärde. Och epsilon som är ett slags felnoggrannhet. Det är ungefär som det epsilon ni använder i labb A2. Att kolla hur nära noll någonting har kommit. Den logiska definitionen till slut är att det ska existera ett stort n. Så att alla små n som är större än det här stora n:et. Alltså från en viss punkt och framåt, bortåt mot oändligheten till. Så ska det här villkoret gälla. Och vad säger villkoret? Jo, att serien A i alla punkter n efter den här gränsen stora n ska vara så nära L att den är närmare än epsilon. Epsilon kanske är 1% och då får AN bara skilja sig med 0,01 från gränsvärdet L. Okej, så det var definitionen. Det här, hela den här fanns ju med i uppgiften. Ja, egentligen hela, allt det här var med i uppgiften. Det stod också, det här är ett namn, NQ, med två parametrar, A och L2. Och den är bara något av Q av A och L2. Och första deluppgiften, A, om vi nu hoppar tillbaka lite grann. Där står det, första deluppgiften är simplify this expression to eliminate the negation by pushing it inwards until it meets an ordering which you can negate. Explain the steps. Okej, okay. Så då ska vi försöka att knuffa in det här negationen. Så not Q, ja då vet vi vad Q är. Jag kan kanske stryka under här med någon liten fin färg. Det här är definitionen av Q. Så att det här är det som står här nere är egentligen not for all. Och då vet vi att not for all är lika med exists not. Så att vi har, om jag tar tillbaka den svarta pennan. Det här är samma som there exists. Epsilon, oj, det blev ett konstigt epsilon. Epsilon större än 0. Så att inte P, A, L2, epsilon. Så det jag har använt här är den här kvantornegationslagen. Nämligen att om man vill ha ett not framför en allkvantor så blir det en existenskvantor och not framför det som är innanför.
Okej, jag kan göra det ett steg till. Jag har fortfarande existerar en epsilon större än 0. Men nu har jag i P. Jag kanske ska stryka under med en annan färg här. Vi ser. I P så har jag en existenskvantor. Den existenskvantorn kan jag negera genom att göra den till en allkvantor. Så då blir det för alla stora n något. Och sen ett ganska stort uttryck som jag inte kommer att skriva ut här, men som börjar med for all n. Så jag har alltså flyttat in något från att den står framför existenskvantorn till att den står efter en allkvantor. Så vi har fått samlat ihop här, det existerar ett epsilon, alltså motsatsen till att det är för alla epsilon är att det existerar något epsilon, så att för alla stora n så är det inte sant det som är resten här. Vi får fortsätta expandera. Det alltså existerar ett epsilon större än 0, så att för alla n. Och då är det nästa kvantor, vi kanske ska stryka under den med rött. För alla n. Och när vi går innanför den för alla så blir det existerar ett litet n. Så att det inte, och sen har vi, ja jag bara skriver här, någonting implicerar någonting. Det blir lite för lite plats på de här plattan när jag ska skriva. Hade jag haft en stor whiteboard hade jag kunnat upprepa uttrycket. Här kanske det faktiskt är så att om man har en editor med Unicode så kanske det är smidigt att kopiera raden ett steg ner och så bara ändra de tecknen som man behöver ändra. Så det kanske är faktiskt här en fördel att använda en dator när man skriver in det. Okej, vi har flyttat våran kvantor innanför en for all, en exist och en till for all. Och nu har vi negation av en implikation. Och hur beter vi oss då? Vad är Vi kan skriva, vi har inte en färg kvar här. Vi kan fråga oss allmänt sett, vad är negationen av P medför Q? Är det någon som har ett förslag här? Man kan göra det på flera olika sätt, men ett sätt är att expandera P medför Q. Så att ett sätt att definiera P medför Q är att P medför Q är sant om P är falskt eller Q är sant. Och sen kan vi använda De Morgans lagar. Så vi knuffar in något, så det blir egentligen något P och not Q. Och not P är samma som P och not Q. Så med hjälp av den räkneregeln, som vi kanske kan vara lite kluriga här och plocka och flytta ut ur vägen. Vi gör den lite mindre och så sätter vi den någonstans där uppe. Så kanske vi kan använda den och försöka se varför räknade jag ut den just nu? Jo, för att vi har ju precis en negation av en implikation här borta. Så det här uttrycket är mitt P och det här uttrycket är mitt Q. Och som vi ser att negationen av P medför Q blir P och icke-Q. Så då kan jag ju skriva ut här nere att vi har fått att det ska existera ett epsilon större än 0. Så att för alla stora n ska det existera ett litet n. Så att, och så p, det är det här uttrycket.
en större än lika med stora en. Och sen ska vi ha ett och-tecken. Och sen ska det vara negationen av det andra uttrycket. Och då passar jag på direkt att negationen av mindre än är större än lika med. Så jag skriver det här direkt. Att an minus L2 större än lika med epsilon. Okej, så nu i det här stadiet kan det vara bra att tänka efter vad sjutton vi har kommit fram till här. Så vi har negerat påståendet att L2 är ett gränsvärde till A. Och det vi har fått fram är, om vi verkligen vill bevisa att L2 inte är ett gränsvärde, så räcker det att det finns något epsilon, så att för alla n så finns det ett litet n som är större än det. Och detta, alltså det existerar något n som är större än det, så att dess avstånd från L2 är större än epsilon. Så att vi kan alltid hitta något värde längre bort i serien som skiljer sig tillräckligt mycket från L2. Så den här visar att vi har inte kunnat komma hur nära L2 vi vill. Det finns något epsilon större än 0. Det kan vara en miljarddel eller 10 upp till minus 62. Men likväl, det är ett tal större än 0. Så att för alla n så finns det ett litet n som är större där det här är inte så nära. Okej, så det var definitionen i, alltså det här att knuffa in logisk negation i uppgift A av trean. Nästa steg, jag tror att jag har en förberedd slide som ger lite grann av strukturen där. Så här var bara samma sak som jag nyss skrev. Så nästa fråga var, vilken form har ett bevis av det här påståendet, inte AL2? What is the functional interpretation? Och så stod det som förklaring att vilken form skulle ett bevis ha? Så nu gör jag någonting som kanske ser lite mystiskt ut, att jag använder det här logiska uttrycket till höger om ett har typ-tecken. Men vi pratade om det i kapitel 2, att man kan ofta tolka logiska uttryck som typer för bevis. Och den tolkningen som gås igenom då i kapitel 2 handlar om att existens, ja, det konkreta beviset för att någonting existerar är att man verkligen talar om vilket värde det är. Så att om det ska, i det här fallet, existera ett epsilon större än 0, då måste beviset vara ett par som har detta epsilon. Detta värde större än 0 som faktiskt får det andra att uppfyllas. Så paret är en väldigt konkret sak. Eller beviset är något konkret. Det är ett par av ett epsilon och någonting som är bevis av resten. Bevis av resten, ja då är det en allkvantor. Och en allkvantor egentligen bevisas med hjälp av en funktion. Så om någonting ska gälla för alla n så betyder det, ja men då kan vi ge en funktion som tar stora n som ett argument. Och i dess kropp ska beviset för resten, för den här biten, finnas. Det vill säga, för varje stort n så måste vi kunna tala om vilket är det lilla n:et som existerar. Så nu är jag inne på tredje nivån. Först hade vi ett par och sen hade vi en funktion och nu blir det ett par igen. Så beviset här har formen av ett par med en första komponent, en funktion, och den funktionen returnerar ett par med en första komponent som är det här n:et. Så det är ett ganska, ska vi säga, computational, alltså det är ett ganska beräkningsorienterat bevis. Det är ett bevis som du kan sätta in i datorn och få fram de här värdena som visar rent praktiskt hur du ska få ut det. Och det är ganska bra att tänka på de här bevisen i de termerna, för då kan man verkligen konstruera bevistermer på ett smidigt sätt. I alla fall, sista komponenten, det är ett och mellan två predikat. Och är också representerat som par. Som vi vet då att för att kunna bevisa att P och Q gäller,
så måste vi bevisa att P gäller och att Q gäller. Så i det här fallet så behövs det ett bevis för att det här lilla n:et är större än lika med det stora n:et. Och det behövs ett bevis för att den här absolutvärdet är större än lika med epsilon. Och mer än så, givet att vi inte vet vad A och L2 är, kan vi inte egentligen säga. Utan vi kan bara säga att det här är formen som ett bevis behöver ha för att vara ett bevis av det här teoremet. Alltså det här värdet ska vara ett par av ett epsilon, en funktion som returnerar ett par och, ja, och ett till par. Då. Sen den konkreta definitionen av N, P1 och P2 kommer att bero på vilket A och vilket L2 som vi vill bevisa egenskapen för. Okej, så det här var då del B i uppgiften om jag minns rätt. Vi ska se om vi hoppar tillbaka till uppgiften så får vi se. Här stod det precis. Explain what form a value proof of type NQAL2 would have. Och sista delen är sketch a proof of T using the functional interpretation. Provide a pseudocode for a proof T of type T. Så det är den här toppnivåbeskrivningen då. Så om jag nu försöker, vi ska se, vi kan... Vi kanske gör så att vi får skapa en ny frame där vi ser... Vi kan göra en kopia av... Ja, vi kan göra en kopia av den här. Copy... Ja, vi kommer inte att hinna färdigt med den här, så jag har bara ett par minuter kvar här. Men vi kan i alla fall börja. Så om vi inte fokuserar på den del som vi redan har gjort, utan vi slänger den. Vi behöver lite plats. Så, vi kan i alla fall tolka den här strukturen. Så vi söker alltså ett bevis T av typen T, där vi alltså tolkar vårt predikat som som en typ. Och vad har T för form? Ja, det första vi ser längst upp är att det är en allkvantor, det vill säga det här är en funktionstyp. Så att lilla t här måste vara en funktion som för varje värde A bevisar U av A. Så vi kan lika gärna definiera den med sån här pattern matchning, vi har ett argument A här. Och sen kan vi säga lika med och så kan vi fråga oss vad är resten? Vad är typen på U av A då? Ja, den har också en allkvantor. Så då kan jag faktiskt sudda det här A:et och säga att ja, men då får den faktiskt in ett till argument. Vi kan kalla det för L1 och L2. Så nu har vi tagit in ett värde A, ett värde L1 och ett värde L2. Och alla de här tre är argument till T. Alltså beviset för att en allkvantor gäller en funktion som givet en sån parameter producerar bevis för kroppen. Och vad är kroppen? Ja, det är en implikation. Och en implikation är också en funktion. Så att den här, som är nästa operator, vi kan kanske sätta in en liten extra parentes för att se det bättre. Det är också en funktion, så att vi kan flytta vårt likhetstecken ännu ett steg. Och det är en funktion från någonting som är bevisat med och. Så det är en funktion från ett par av någon komponent, ja, vi kan kalla den P, och någon komponent Q. Ja, Q är lite olyckligt. Vi kanske borde byta plats på den. Det första var något Q-aktigt, så vi kan kalla den för Q då. Och den andra kan vi kalla P. Så det jag har gjort hittills är att jag har sagt använd kvantifiering över alla de tre och förutsätt att vi redan har ett bevis för Q-delen som vi kallar för Q och för L1 inte lika med L2 som vi kallar för P. Och då måste vi ge ett bevis av den här.
Så här kommer någonting av typen NQAL2. Alltså till exempel någonting på den form som vi skrev förut. Jag kan skriva bara prf som vi hade precis suddat ut. Så det här är alltså en det är lite för grov skiss än så länge, men det ger strukturen för det. Vi tar in bara alla de intressanta eller relevanta parametrarna och sen ska vi försöka bygga upp det här provvärdet lite mer struktur än vad som var förut. Och det som vi har nytta av här är att Q av den här typen har en allkvantor i sig. Så att Q i sig, det här Q:et, är en funktion. Från ett epsilon större än 0 och så vidare. Så att när vi bygger ihop det här beviset kan vi använda funktionen Q på något lämpligt värde. Men nu är klockan redan 3, så att det här är kanske någonting för att fortsätta på övningspass eller motsvarande. Men det är i alla fall en 2,5, alltså 2,5 deluppgift han vi igenom. Okej, tack så mycket för den här kursen. Jag hoppas att ni får lite, vi träffas kanske på övningsuppgifterna imorgon också och ni får gärna fråga frågor som vanligt och lycka till på tentan. Tack för mig.